Hej allihopa, varmt välkomna tillbaka hit. Och tusen tack för mottagandet av boken. Jag är bortamod tacksam, verkligen. Och jag behöver göra en liten efterlysning i början av den här videon bara. Och det är att några få av er som har köpt boken har inte skrivit i era mobilnummer. Och vi har försökt att nå er via mail och via Facebook, men vi har inte lyckats. Så att om vi inte har något mobilnummer så kan vi inte heller skicka ut boken. För den går ut till utlämningsställe. Så därför så behöver ni ha lämnat mobilnummer så att ni får en avisering. Så snälla hör av er så att vi kan skicka ut eran bok. Och är det så att ni inte har fått ett mail från oss och du heller inte har fått din bok ännu, så kolla i din mail och se ifall det ligger i inkorgen ett mail. Där har ni precis hur ni ska göra. Eller om ni tittar i skräpkorgen om det hamnat där. Så det vill jag säga bara i början. Och boken har nu sålt slut igen. Det är ju väldigt positivt tycker jag naturligtvis. Även att vi har tagit in den i dubbel mängd vad vi gjorde från början. Så nu har vi i alla fall beställt ännu mer böcker som kommer i slutet av denna månaden i december. Eventuellt i början av januari. Så att om du vill ha en bok så gå in och reservera den. Länkar finns här nere i beskrivningen. Så kommer vi lösa det. Idag så ska vi prata om någonting som ligger mig så otroligt varmt om hjärtat. Någonting som jag kanske vill säga, kanske till och med det som ligger mig absolut varmast om hjärtat. Och det är våra barn. Och det vi ska fokusera främst på idag är barnen av den nya jorden. För att jag vet inte om ni minns det att jag det är några månader sedan nu har kanaliserat de 7 som har kommit igenom och pratat om de nya barnen som är här på jorden nu och deras otroligt viktiga arbete. Och jag tror också att guiden Arnold kom igenom och pratade om detta lika så. Det är också några månader sedan. Jag kommer tyvärr inte ihåg vilken av kanaliseringarna det var. Så jag kan inte länka till det. Men förhoppningsvis så kanske ni minns det också. Och jag har blivit visad det här. Och det har kommit till mig om igen att vi ska prata om det. Det har kommit till meditationer, det har kommit till kanalisering. Det har kommit genom möten med andra människor. Det är något stort, det är något heligt, det är något avgörande för mänsklighetens framtid. De här barnen av den nya jorden. En ny våg av själar som föds in just nu och har gjort det under några år. Och de är här för att hjälpa mänskligheten i det kanske största skiftet vi någonsin har gått igenom eller går igenom på en väldigt lång tid. Och de är här för att höja frekvensen på jorden. Och vet ni, under åren som har gått så har många mammor kommit fram till mig och sagt jag vet inte vad jag ska göra. Mitt barn är högkänsligt, mitt barn minns liv från tidigare liv. Det minns hur det var innan de kom in hit till jorden. Den säger saker som jag inte riktigt kan svara på, som jag inte riktigt förstår var det kommer ifrån. Mitt barn kan inte fokusera i skolan. Vad gör jag? Hur hanterar jag det här? Och jag ser deras hjärtan, jag känner deras förtvivlan och jag ser ljuset i deras barns ögon. För det här är inte vanliga barn. Det här är själar som bär på andliga gåvor, på andlig kraft, på helande förmågor. Det är högfrekventa själar som har fötts in till jorden för att de har ett väldigt viktigt uppdrag. Så den här videon den är till alla, för det här är viktigt för oss alla att förstå. Men det är också riktat till er föräldrar som känner igen er här, eller er mor- och farföräldrar som jag vet lyssnar på det här, som har barnbarn till exempel som ni känner igen kring det här också. Så det är ju så här att den här världen, jag har ju pratat om det och skrivit om det på Facebook lite nu det sista den här veckan. Om att vi inte ska fokusera för mycket negativ energi eller ge den här agendan för mycket energi. Och det är därför jag pratar så lite om det på min kanal. Därför att om vi håller på att fokusera på det här hela tiden, vi håller på att fokusera på konspirationsteorier, vi håller på att fokusera på den här världens agenda, vi håller på att fokusera på allting som är fel och inte känns rätt. Vad gör vi med det då?
Allt vi gör är att ge det ännu mer energi. Allting som vi riktar vår energi till kommer också att få mer energi. Och jag personligen vägrar att ge någonting som skadar mänskligheten min energi. Så därför så pratar inte jag om det så mycket på mina kanaler. Det innebär ju inte att jag inte ser det, att jag inte är medveten om det och att jag inte förstår att det finns. Men jag vill inte lägga fokus på det. Jag vill lägga fokuset på kärlekens budskap. Och på budskapet om allt vi har inom oss. Att lyfta människor att förstå vilka fantastiska ljusvarelser vi är. Det känner jag att jag vill lägga fokus på. Så, men här måste vi prata lite om det i den här videon. Därför att barnen pressas ju in i en form som samhället vill gjuta dem i. I en form som egentligen inte passar särskilt många barn överhuvudtaget. Ännu mindre de här barnen. För de här barnen, de står här med en helt annan känslighet. Med en helt annan öppenhet. Med helt andra behov än vad vi gjorde när vi växte upp. Till exempel i min generation eller generationen före mig. Och många föräldrar undrar då, är det någonting som är fel? Eller är det något mer kring mitt barn? Och visst kan det vara så. Det finns barn med diagnoser, självklart. Och det finns barn som har andra avvikelser. Jag säger inte att allt det här landar in på det här. Men jag säger att det finns många barn där ute nu. Våra älskade regnbågsbarn som vi måste ta hand om. Och som vi är här för att lära ifrån. Och att det är våran uppgift att ge dem det de behöver nu så att de ska kunna göra sin uppgift i det viktiga arbetet som vi befinner oss i. Och det jag vill säga här också, och med all respekt för alla fantastiska lärare som kanske lyssnar på det här. Jag har största respekt för ert arbete, all kärlek till er. Många av er är mina personliga vänner, också lika så. Så jag pratar inte om er, jag pratar om systemet. Det här samhället, att jag tycker att det här samhället är byggt på helt fel sorts intelligens. För att förstå de här barnen så behöver vi också förstå någonting om vårt samhälle. Och det kan ju då bli lite jobbigt att höra för vissa kanske. Men som för mig är en fullkomlig sanning. Och det är att ett starkt egot tillsammans med din förmåga att memorera och lära dig saker som den här världen tycker är viktigt. Det är det som ska hyllas. Det är det som gör dig till ett geni om man vill. Men det är ett väldigt människoskapande koncept. Kan du rabbla fakta, kan du återge regler, kan du följa ett manus, då är du ett geni. Men det här är inte andlig intelligens. Ni har hört mig säga det lite det sista. Men jag tycker att det är ett ord som vi kanske ska anamma mer och mer. Just andlig intelligens. Och det är någonting som vi också bör kanske sträva efter. Att bygga starkt inom oss själva. Just andlig intelligens. Och den här typen av intelligens som lovordas i den här världen, det är inte den typen av intelligens som framtidens barn kommer hit med. De nya barnen, de är inte här för att memorera. De är här för att minnas och skapa i sin egen frekvens. För att kanalisera, för att skapa nytt. Och det är därför många av dem inte kan koncentrera sig i skolan. De har kanske svårt att anpassa sig helt efter den här världens regler och lyda blint. De har svårt att acceptera, jag vill uttrycka det så krasst som felaktiga auktoriteter. Att de inte förstår varför de ska lära sig saker som saknar en själslig mening. De ifrågasätter systemet och de vill hellre följa sin intuition än regler. Det är inte för att de är ett problem som det här samhället vill måla ut dem till att vara. Det är för att de är fria själar. Många av er som har följt min kanal under en tid har hört mig prata en hel del om Dolores Cannon. Hon var ju viktig för mig i mitt uppvaknande. Jag lyssnade väldigt mycket på henne. Det väckte väldigt mycket som resonerade med mig, som fick mig att vakna. Hon pratade ju om de 3 vågorna av volontärer som skulle komma till jorden. Och
nu ser vi ju det här väldigt tydligt tycker jag. Första vågen, det var ju indigobarnen. De kom ju först, de var rebeller, de var väktare, de var systemkrossarna. De hade en väldigt tydlig, och har skulle jag säga, en tydlig moralisk kompass som vägrar anpassa sig till orättvisa. De sparkade upp dörrar, de slog sönder gamla strukturer och stod mot auktoriteter. Men många av dem blev väldigt missförstådda. Många blev överkörda av samhället och de föll in i alkohol, i droger, i olika former av självdestruktivt beteende. För de visste inte hur de skulle hantera den här elden som de bar inom sig. Och många av er som lyssnar här nu, ni är indigos. Ni banade vägen. Sen kom den andra vågen, det är kristallbarnen. Som jag själv skulle säga att jag tillhör. De här själarna är något mildare, lite ljusare, mer känsliga. De är intuitionen förkroppsligad. De är väldigt vattenburna, skulle jag säga, mjuka och klarsynta. Och de här kristallerna har ofta en blå eller en vit aura. De här då, kristallbarnen, de hade ett aktivt tredje öga redan från födseln. Och en väldigt naturlig kontakt med änglar, med energier, med andra dimensioner. Och de speglar andra människor så starkt att man ibland glömmer bort sig själva. Många indigos, alltså indigobarn, har fött kristallbarn. Så ni som känner er att ni tillhör den vågen av kristallbarn, jag är född 81. Och som har föräldrar som ni känner också är vakna. Eller var vakna, eller som ni känner att det kommunicerar det jag säger om dem. Var säkert indigos. Och sen har vi ju då den här tredje vågen, alltså regnbågsbarnen. Eller den här nya världens barn, jag tycker jag hör lite olika namn på det. Men det är ju de som kommer nu, och kom nu för några år sedan. Och de i sin tur är ofta födda av kristallbarn. Så alltså regnbågsbarnen som kommer in har ofta, inte alltid men väldigt ofta, en vaken förälder. Eller 2 vakna föräldrar, men ofta en vaken förälder i alla fall. Och regnbågsbarnen, de är väldigt rena i sina frekvenser. De kommer med väldigt mycket färger, med ljus, med vibration i mänsklig form. Och de kommer med energi som är så hög att den också avslöjar skuggor. Den bryter illusioner, den höjer vibrationer, den helar människor bara genom sin närvaro. Men många av de här barnen kommer med en sån enorm förmåga och helande krafter som vi måste förstå hur vi ska hjälpa dem nu. Det är vårt jobb att stötta de här barnen och att inte låta de här barnen placeras in i fack som den här världen vi skapar där de faktiskt inte hör hemma. Så som jag sa innan, de här regnbågsbarnen, de placeras ofta i familjer och skolor och områden där ljuset behövs som mest. Som små kristalllysande fyrar i mänsklighetens energigrid. Så det är lite så man kan se dem. Och de här barnen, de misstolkas ofta och får ibland diagnoser i onödan. Återigen, jag säger inte att det är så med alla de här barnen. Det finns barn som har diagnoser, men det finns väldigt många barn där ute. Bara för att de inte passar in i den här världens form så får de diagnoser för att det ska bli på något sätt förståeligt och förklarligt för den här världen. Och det var som jag sa, här så blir det att de här barnen ibland misstas för att ha olika former av diagnoser. Inte för att någonting är fel överhuvudtaget, utan för att deras energi är för hög för det system det ska fungera i. Så att många av dem, de får etiketter som ADHD, autism, ADD på spektrumet, dyslexi, sensorisk känslighet och så vidare. Men sanningen är att många av de här symptomen, det är ett tecken på väldigt hög intuition. Hyperaktivitet kan också vara en väldigt stark livskraft som inte riktigt får rätt utlopp egentligen. Och koncentrationssvårigheterna, det kan vara själar som vägrar att lära sig sådant som inte har någon som helst mening överhuvudtaget. Och dyslexi kan vara hjärnor som arbetar multidimensionellt, inte linjärt. Social osäkerhet, det kan vara energikänslighet, inte en brist. De är inte sjuka, de är avancerade. Och återigen, jag säger inte att det är så här med alla barn. Men jag säger att det finns alldeles för många barn där ute som får en diagnos idag som inte ska ha den.
Och det står jag för. Oj vad jag blir eldig i det här känner jag. Jag ska andas lite. Ni hör att jag brinner för det här. Jag brinner så för våra barn. Och det faktum att barnen inte får den möjligheten idag som de så väl förtjänar. Att de ska tvingas in i ett skolsystem som långt ifrån passar alla barn. Som stressar barnen. Som gör att de tappar sin kreativitet. De tappar sin kontakt. Än att lära barnen det barnen verkligen behöver få lära sig för att må bra. Skolsystemet har många fördelar. Jag pratar inte ner det så. Men jag säger att det har också stora brister. Och det finns ingenting. Det finns absolut ingenting jag önskar mer än att en dag att det ska finnas skolor anpassade för alla barns behov. Skolor där vi lär barnen meditation. Där vi lär barnen att få vara kreativa. Där vi lär barnen att få anamma sin öppenhet, att inte stänga ner. För varje barn som föds in till denna jord, de är öppna. De har sin fantastiska fantasi som den här världen slår ner på som någonting negativt. Fantasi, det är det finaste vi har. Det är där vi kan kreera precis vad som helst. Det är vårt kvantfält. Det är vårt kvantfält som de omtalar som något så negativt eller har lagt en så negativ klang på och kallar det för fantasi. När fantasi egentligen är någonting helt fantastiskt. Så det här är inte sjuka barn, det är avancerade barn. Det är inte trasiga barn, de är här för tidigt kan man säga. Ursäkta. Gamla system förstår de inte. Därför försöker det här systemet att medicinera dem. Inte för att de behöver medicin, utan för att samhället vill att de ska passa in. Men de är inte här för att passa in. De är här för att höja världen till deras frekvens. Så hur kan vi då göra för att stötta de här barnen på allra bästa sätt genom vårat vakna sinne? Ett är maten. Regnbågsbarnen, de behöver så ren mat som bara möjligt. Finns det att få tag på det? Vi får i alla fall försöka göra det bästa vi kan. De behöver en levande högfrekvent mat. Till exempelvis, de mår inte väl av den här lågfrekventa skräpet som de blir matade med. Media är en annan sak. Här finns det en viss programmering som är rent av skadlig. Skadlig för oss alla, men ännu mer för de här regnbågsbarnen. De påverkas väldigt starkt av ljud, av musik, av tempo, av energi. Föräldrar, far och morföräldrar, lyssna mer än vad du pratar ibland. Möt de här barnen som högfrekventa, högintelligenta själar trots sin unga mänskliga ålder. Skolan. Ja, här kan vi ju bara göra det bästa vi kan, eller hur? Skolan undervisar ju bara från ena sidan av hjärnhalvan och kväver ofta andlighet och kreativ kraft. Men ljus behövs även här. Vissa barn, de är placerade i klassrum för att höja gruppers vibration. Alltså att de gör ett arbete, ett så kraftfullt arbete i skolan, men att de själva far illa i den miljö de sitter i. Men de är ändå placerade där för, som jag sa innan, att höja hela områden. De här barnen är utplacerade, noga valt utplacerade på jorden så att säga. Och de är placerade där de behövs allra mest. Så att försöka se gåvan och inte problemet. Se energin i de här barnet, inte beteendet. Stäng inte ner deras kontakt med ljuset. Normalisera deras intuition och deras visioner. Lyssna till dem när de pratar om vad de ser. Många av de här barnen de är klarseende. De kan se själar, de är otroligt mediala. Uppmuntra dem. Låt dem anamma sin enorma kraft som de är här för att bära och lysa, och hjälp dem i deras uppdrag, för det är inte enkelt. Och lär oss, lyssna till dem, till deras visdom. Det finns ingenting jag älskar mer än att lyssna på mina barn. Och mitt yngsta barn, jag vill dela någonting han sa i förrgår som jag tyckte var så otroligt fantastiskt. Jag pratar inte jättemycket om mina barn, jag vill hålla vissa sidor av mitt liv privat. Men jag vill ändå dela
detta. Och det är att jag pratade med honom och sa det, du vet väl om vilken fantastisk magisk pojke du är. Och så sa jag så här, vill du hjälpa mamma med en sak? Vi ska leta efter en grej som hade kommit bort. Och jag menade ju naturligtvis varje ord jag sa, att han är en magisk pojke. Och så säger han så här till mig. Vad är det du vill ha hjälp med, mamma? Ja, mammas halsband har försvunnit. Skulle du kunna hjälpa mig och se om vi kan hitta det med dina förmågor? Så du har ju en sån fin magi. Och då säger han till mig så här. Och den här pojken, han är inte gammal kan jag säga. Han går i lågstadiet. Och då säger han så här, mamma, jag vet inte om det är en bra dag idag. För jag är inte så högfrekvent. Och då är jag inte så i kontakt med den sidan av mig. Visst, han hör mig prata. Men när jag sitter och filmar, då är inte han här. När jag jobbar är han inte heller här. Och visst, vi pratar andlighet. Det är ju hur vi lever vårt liv. Men det kommer såna här saker hela tiden. Som jag vet att jag inte har lärt honom. Men som är i hans själ. Och vi behöver lyssna till dem. För de har så mycket att lära. Och jag vet att det finns ju andra barn som exponeras nu i social media. Och sådär som underbarn om man säger, eller de här regnbågsbarnen som olika föräldrar låter dem tala via social media och sådär. Och de har mycket, mycket klokt och vist att komma med. Så barnen, de kan ju vara våran lärare. Vi lämnar ju nu det här gamla paradigmet och går in i det nya. Och de nya barnen, de minns källan bättre än vad vi gör själva. Jag sa att många av de här regnbågsbarnen kommer tack och lov in till vakna föräldrar, alltså till kristallföräldrarna, eller till kristallbarnen. Eller den här vågen av kristallbarn. Och jag tänker att det sker ju, ingenting sker ju av en slump. Och det sker ju för att de någonstans ska få den hjälpen de behöver för att kunna utföra det uppdrag de är här för att göra. Ja, för jorden behöver verkligen deras ljus. Så se de här barnen som en gåva till jorden. Ett svar på mänsklighetens bön om att få höja medvetandet. Ge dem av din kärlek. Lyssna på dem. Skydda dem. Tro på dem. För de här barnen, de är här för att bygga den här nya jorden. Och vi är här för att hålla ljuset åt dem medan de gör det. Och det vi måste vara väldigt medvetna om. Och jag vill inte rikta för mycket energi till det negativa. Men det är att den här agendan som är på denna jorden, de motarbetar de här barnen otroligt mycket. För de här barnen är ett starkt hot mot deras agenda. Vilket gör att det är jättebra att sätta barnen i en form där de får tappa sitt fritänkande. Och det är jättebra att mata barnens sinne med musik som är lågfrekvent. Eller att vilja få dem att sitta och scrolla på TikTok till exempelvis. Eller olika spel eller den här lågfrekventa maten. All användning av skärmar, av dataspel, av att gå in i en annan värld för att hålla dem lågfrekventa, för att de inte ska göra det uppdrag de är här för att göra. Därför måste vi som vakna individer, oavsett vilken våg vi tillhör, hjälpa de här barnen. Lyfta de här barnen och hjälpas åt att göra förändringar för att det här är våran framtid. De behövs för att höja frekvenserna på denna jorden. Och vi behöver dem för att få till ett nytt varande här på jorden där den här agendan som vill hålla oss så lågfrekventa inte ska ha ett övertag. Så med detta sagt, jag har pratat intensivt, snabbt och eldigt idag, jag vet. Men så är det när jag pratar om någonting som jag verkligen brinner för och som jag känner att jag har hela mitt andliga team i ryggen när jag pratar om. Då blir det med en intensitet. Och det här är viktigt och jag vädjar till er där ute. Jag vädjar till er där ute att ta hand om dessa känsliga, fantastiska barn med den enorma gåva de har. En annan sak som jag skulle vilja prata om här också är färger. De här barnen är, jag glömde göra det innan så det blir en lite tillägg här nu. Men de här barnen, de är väldigt känsliga för färger. Alltså olika former av vibrationer, både ljud och färger. Så de här barnen kan må väldigt bra av att ha mycket färger runt omkring sig. Och se också vad för färger
tala just till ditt barn. De kan må bra av att ha starka färger i sina rum. Att jobba med meditation och be dem se färger. Att koppla sig med färger. Och något jag själv kommer göra framöver. Jag älskar att skriva böcker. Det kommer komma massvis med böcker från mig. Jag har 2 till på gång som jag håller på och skriver. Och en tredje kommer vara just till barnen. Och jag hoppas också att kunna utveckla meditationer till våra barn. Men vi lever också i ett samhälle där det finns väldigt mycket regler. Och om jag så vill eller inte så måste jag ju foga mig in i det också. Så att jag behöver hitta ett sätt där vi kan hjälpa våra barn utan att man sätter sig själv i knipa, så att säga. Det, mina älskade vänner, kommer från mitt hjärta. Och hela mitt andliga team vädjar till de som lyssnar där ute. Att snälla hjälp de här barnen. Stötta de här barnen. Och något vi också önskar är, som jag sa innan, att det ska komma till skolor där ute. Skolor där de här barnen, alla barn, ska få vara i kontakt med sig själva. Och inte tvingas in i en form som inte gynnar deras själsliga och andliga utveckling. Och som också naturligtvis ska rusta dem för att kunna leva i den här världen. Vi får inte glömma det. Det är lätt när vi pratar, vi vill så mycket, vi vill utvecklas andligen, vi vill höja våra vibrationer och frekvenser hela tiden. Men vi är också i en fysisk upplevelse här på jorden just nu. Och vi behöver också fungera här. Så vi behöver ju också rusta barnen naturligtvis för att klara av sociala sammanhang, att klara av att arbeta och försörja sig och så vidare. Vi behöver rusta våra barn på rätt sätt. Att klara av att vara i 2 världar samtidigt. Det är min önskan, det är min förhoppning och det är en vädjan från mig och mitt andliga team till oss alla. Tusen tack för att ni har lyssnat i ljus och kärlek. Tack.